Välkomna till den här filmen där vi ska titta på hur man uttrycker skulle på tyska. Skulle alltså. Vi tittar på två snabba meningar här. Jag skulle bara spela lite fotboll och du skulle bara göra dina läxor. Hur uttrycker man det här på tyska? Stanna filmen och fundera ett litet slag så ger jag alldeles strax ett förslag på lösningen. Och då kommer lösningen här. Ska vi se. Så där. Ich. Och så drar vi ett streck skulle där så länge. Nur ein bisschen Fußball spielen. Då kan man väl tänka sig att jag faktiskt ville detta också, så att skulle egentligen också liknar ville i det här fallet. Och då blir det wollte. Det är alltså en imperfekt form av wollen. Ich wollte nur ein bisschen Fußball spielen. Du skulle bara göra dina läxor. Här skulle man ju kunna tänka sig att det är en mamma eller pappa som faktiskt säger att du ska eller skulle eller borde göra det här. Och då blir det alltså du solltest. En imperfekt form av sollen. Du solltest nur deine Hausaufgaben machen. Och här kommer ju verbet sist. Det har ju egentligen inte med skulle göra utan mer att det är ett modalt hjälpverb här. Och då kommer ju alltid nästa verb sist i satsen. Och den står ju alltid i grundform likadant här. Du solltest nur deine Hausaufgaben machen. Machen hamnar ju också sist och i grundform. Det här är nog de två vanligaste fallen med, och kanske också de enklaste, wollte och solltest. Här skulle man ju nu kunna tänka sig att det kanske skulle kunna vara rätt med sollen här också. Men då, alltså sollte. Men då menar man ju kanske en liten annan sak. Ich sollte, alltså jag var bara tvungen att spela lite fotboll först. Då skulle det kunna vara sollte, men det betyder ju en lite annan sak. Och här står det du wolltest deine Hausaufgaben machen. Då betyder det ju verkligen att ja, du ville bara kasta dig över dina läxor och göra dem för att du tyckte de var roliga. Hur börjar man då wollte och sollte i imperfekt? Det tittar vi på nästa bit. Då ska vi titta på hur man böjer sollen och wollen i imperfekt. Och regeln är egentligen att modala hjälpverb böjs ju i imperfekt precis som svaga verb. Det vill säga regelbundna verb. Och stanna filmen och pröva om du kan fylla i ändelserna på de här. Och så kommer alldeles strax en lösning. Ja, då kommer lösningen. Och då fyller vi här ich. Först ska vi säga att det är ju eres. Zi blir ju likadant på de här. Och zi. Det är ju de. Och det är ju ni om man är artig. Och ire är ju ni. Ni grabbar eller tjejer där. Då är det ich sollte. Du solltest. Eres zi sollte. Precis som det står. Och wir sollten. Ihr solltet. Och sie sollten. Det blir likadant här. Wollte står kvar. Du wolltest. Ihr sie wollte. Det blir inget T där. Som är vanlig presens. Utan wollten. Wir wollten, ihr wolltet och sie wollten. På de här ändelserna så känner man ju igen det från presens. Det är ju ungefär så. Men würde då? Vad betyder det? Jo, det kan faktiskt betyda
skulle också. Om vi har en sån här mening, er würde kommen. Det betyder verkligen han skulle komma. Då kommer det alltid ett wenn här efteråt. Er würde kommen, wenn du nett. Så kommer en konstig form här, så kallad konjunktiv form. Wärest. Det här betyder vore. Så hela den här meningen betyder ju han skulle komma om du var, eller egentligen om du vore snäll. I nästa mening här, sie würden das Auto kaufen, som betyder de skulle köpa bilen. Då funkar det här också, men det kommer ett wenn efteråt. Wenn. Och vad måste inträffa för att de skulle köpa bilen? Jo, om de skulle ha pengar. Wenn sie Geld. Och så hätten. Också konjunktiv, men som faktiskt betyder om de skulle ha. Så vi fyller i här. Om de skulle ha. Så när man ser såna här prickar, alltså vid till exempel en del verb där det står väre och där det brukar stå var. Hatte brukar det stå och här står det hette. Då ska man tänka att då är det skulle ha. Skulle vara kan det också betyda. Men det är ju detsamma som vore. Men det viktiga i den här bilden, det är egentligen att würde betyder just skulle. Men bara i kombination, eller åtminstone där det finns ett underförstått wenn, som ju här betyder om. Och det vi tittade på i den förra bilden, det är så kallade konditionala satsfogningar. Men i vanliga fall så skriver man på enklare sätt, ofta utan det. Och då är skulle, då är det det här volte och former av soltest, lite beroende på vad man vill uttrycka. Lycka till!